Hallå! Jag heter Gunilla Svensson, det är jag det. Och jag är en sverigedemokrat. Eller vänta lite, jag är inte bara sverigedemokrat. Jag är en stolt sverigedemokrat. För stoltheten, det är inte bara homosexuella mitt emellan och sådana där som har rätt till det. Det kan jag säga direkt. Och jag kan säga så här, varför röstar då jag på Sverigedemokraterna? Jo, för det är så här va. Och det här är sunt förnuft faktiskt. Ni vet, de kommer hit. Allihopa, de bara kommer hit till Sverige. Och med de, alltså, speciellt de här stora svarta männen, de är svarta och stora överallt. Och de kommer hit va? De kommer hit och sen vill de inte ligga med en. Jag tycker det är fruktansvärt. Och sen kan jag säga det också va? De svarta kvinnorna är likadana. För jag har försökt med dem också. Jag tycker det är fruktansvärt. Lite tacksamhet kan man väl åtminstone få. Och därför röstar jag på Sverigedemokraterna. Och jag heter Gunilla Svensson. Hej då!